Ja, hej och välkommen ska vi vara till Toblach, eller Dobbiaco som de säger på italienska. Här står jag som vanligt med Thomas Pettersson och Ludde Holmberg. Hur mår ni då? Bra gung här på stadion. Vi stod här och dansade. Du blev uppbjuden av någon funktionär här bakom nyss också. Så det är lite kaotiskt redan från start. Ja, han verkade tycka att vi var roliga. Jag vet inte. Ja, han var sugen på att vara med. Sen, nu missade ju tittarna här. Det var en helt magisk musikvideo som åkarna i världseliten har spelat in till den här Bruno Mars-låten också. Jag blev helt hypnotiserad. Ja, du fastnade verkligen. Ja. Men Ludde, berätta. Vi har ju precis faktiskt träffat en person. Så vi kommer snart lägga ut intervju på sajten. Men berätta vem vi pratade med. Kallas pappa, herr Erik. Han har kommit hit nu och han har med sig tiotal kompisar där från byn. Så de ska heja fram Kalla här idag. Har du glömt bort vad byn heter? Tärendö. Ja, han var som han är. Han var glad men ganska lågmäld. De ska göra sitt bästa för att heja fram Kalla här idag. Ja, de var ju ett helt svängning. Det såg ut att vara party där uppe. Ja, med sina de här blåa jackorna, Kalla fanclub. Nej, det känns bra nu. Thomas, hur tror du att det här påverkar Kalla? hon är ganska van att de är med. Alltså, jag har ju följt Kalla i 10 år runt om i världen och Per-Erik och det här gänget brukar dyka upp där det drar ihop sig varje gång. Han stod på toppen där första året när Kalla åkte och vann hela Tour de Ski. Då stod han där uppe i målfållan. Charlotte hade ingen aning om det. Så såg hon pappa och bara, pappa! Och var bara glädjetårar. Jag stod också där lite grann så här. Så hon är van att han är med och det brukar oftast gå rätt bra när han är med också. Så vi hoppas att det kan ge en liten extra energikick till Charlotte. Ja, för han sa ju det själv. Han trodde att det skulle gå bra när de här tre sista lappen. Men jag gillar Ludde, du frågade ju honom då också hur hon reagerade när hon fick se att han stod där på toppen av slalombacken. Kommer du ihåg vad han sa? Han sa att hon blev överraskad. Det var inga tårar. Och det var inget... Den här känslofyllda beskrivningen. Så frågade också, jag tror det kommer bli i år när hon kommer upp där. Han bara, nej, det är för långt upp. Det kommer inte gå så bra. Men dessa norrlänningar, vi bara pratar sanning. Raka rör och inte för mycket ord. Det är bra. Ja, men idag är det alltså dags för herrarna är faktiskt först ut, 10 km skate och sen damerna 5 km. Thomas, vi var inne och snuddade vid det här lite igår. Vi har ju 4 ganska anonyma åkare i här klassen nu. Jag kallar dem i en text idag 4 trimmade mopeder. Med anspelning på att ja, de är duktiga, de är snabba, men de är ju väldigt unga och har inte riktigt utvecklat den motor som behövs för att vara med i den absoluta toppen. Men det ska bli kul att se det. Det ska bli kul att se Oskar Svensson. Det är en ganska kort distans där. Det är väl lite Formel 1 i distansåkning, bara 10 km fristil. Oskar kan säkert få ihop ett bra lopp. Det blir kul att se Simon Andersson. Jag såg han, det är ju individuell start nu för en gångs skull. Och han går ut mellan Petter Northug och superryssen Sergej Ustjugov. Han får bita i där och så kan han dras med till en bra tid idag. Men vi ska inte hoppas på för mycket om Sverige. Det blir intressant idag är att se vad händer med Martin Jonsson Sundby. Var det bara material eller var det en riktig smäll han bara åka på? Hur kan Petter Northug i så fall utnyttja det läget? Det är väl där dramatiken ligger här klassen just nu. Absolut, men vilken placering tror du att vi som svenskar kan hoppas på som högst? Ja, de får ju lite hjälp och jag kollar ju startlistan. Jag tror det nu var knappa 60 eller dryga 50 åkare kvar i herrklassen. Det innebär att 50% nästan av alla åkare har hoppat av. Så man kommer ju inte sämre än 50 i alla fall. Nej, men jag tror... Det var elak. Nej, men jag skulle gissa, om någon får till det kanske runt 15:e plats eller något sånt där. Så. Och damerna då? Det är ju betydligt roligare ur svensk perspektiv. Vad tror vi där? Lite mer hoppas på i alla fall. Charlotte Kalla som fylld av revanschlusta och kanske kan sänka axlarna lite. Individuell start, slippa störas av andra och hej och hå. Så vad fan, hon kan väl vara uppe och nosa på den absoluta toppen om det vill sig. Men annars är det de där norskorna liksom.
Ja, det är ju det. Ja. Men du avslöjade ju en ganska bra nyhet i morse. Kan du berätta mer om det? Ska inte ta åt mig hela äran. Thomas Holm är på ett hörn i alla fall. Det var jag som gjorde jobbet. Men det som hände var väl att efter att Charlotte hade ramlat för andra gången då i Oberstdorf, hoppat in i en bil, suttit och muttrat och kommit fram till hotellet här i Toblach, så dök Therese Johag upp och gjorde sitt bästa för att peppa Kalla och liksom gjuta lite mod igen och att det kommer fler tävlingar och så vidare. Så det var ju fint. Det är fint att de är vänner och att Johag verkar genuint bry sig om Kalla och vill ha henne med där uppe. Ja, men för du har varit inne på det väldigt mycket. Norge är ju överlägsna Sverige typ nästan alltid, men de är ju inte så glada över det, utan de är ju kompisar med svenskarna. Ja, det verkar så i alla fall, om det inte är ett mentalt spel där, att de försöker klappa oss på huvudet. Men ja, det känns som att det finns någonting fint där. Ja, Thomas, vad tror du där placeringsmässigt då? Jag tror det kan gå hur bra som helst. Som Ludde var inne på, allt tryck är borta på Charlotte Kalla, det är fristil. Det är ju ännu kortare distanser, det är bara 5 kilometer. Då åker man ju på ett ögonblick nästan, så det kommer vara väldigt, väldigt små marginaler. Det kan säkert vara några oväntade namn högst upp, och det är inte helt säkert att det är de här tre norskarna längre, utan det kan komma en svensk kanonkula där och in emellan. Och jag tror att vi får en annorlunda pall idag än vad det var senast. Men Sara, du har väl lite inside på Kalla och hennes uppladdning? Ja, jag var ute och sprang i morse. Jag träffade först Kowalczyk ute i joggingspåret, och sen så kom också Charlotte Kalla, och hon såg väldigt fokuserad ut. Hon promenerade, hon sprang inte ska sägas, men väldigt fokuserad, men blev lite glad och överraskad när jag önskade ju lycka till, det får man ju ändå göra. Hon har haft väldigt otur. Hon gick inte fram och fällde Kowalczyk, hon såg inte det. Det var inte så revanschen. Sådär. Det var två olika vägar, så det var ju tur ändå att de inte kolliderade. Det kunde ha gått hur som helst. Och du blev inte fälld av Kowalczyk heller? Nej, tack och lov. Jag höll mig på andra sidan vägen, det är väl säkrast det. Ja, jävla tur. Jävla tur. Ja, nej, men spännande ska det bli idag, och vi återkommer med intervjuer och från mixade zonen lite senare, och så får ni kolla in snart då Kallas pappa på sajten. Exakt. Ja, exakt. Ha det bra.